Då säger vi välkomna till Alla har en podcast. För att alla har ju en podcast nu för tiden. Jajamän. Med mig, Joel Adolfsson, och med mig, Alexander Eström. Och det här är avsnitt 4, välkomna. Är det det? Ja, det är faktiskt det. Shit. Okej, okay, det går segt för oss. Vi måste få igång det här då. Ja, varför går det så segt, Joel? Ja, men jag har ju mycket att göra och... Är det bara mitt fel? Det är bara ditt fel. Nej, men för att komma in lite grann på podcasten så kan vi ju säga att det är jätteroligt att så många kikar. Och välkomna till det här avsnittet som nu äntligen har hittat ut på webben. Ja. Och vi kan väl börja med att köra lite kolla kommentarer. Ja, det ska vi göra. Kolla kommentarer. Vi kan väl börja med kommentar. Den första kommentar jag ser här, högst upp. Är Alexander 19? Är Alexander... Nej, Alexander, är du 19? Frågetecken. Precis. Och jag förstår inte riktigt hur man kan missuppfatta det. Med tanke på... hur jävla hårt vi sa att vi var 23. Alltså Joel, jag tror you're missing the point. Den här kommentaren, Alexander, är du 19, var ju för att jag liksom undrade om ingen kan liksom tro att jag är 19. Och nu var de snälla nog att liksom säga, Alexander, är du 19? So you're missing the point. Okay. Han ville bara vara snäll. Ja, han ville vara snäll. Och så är det väldigt många som har liksom likat den. Och det är ju trevligt. Ja. Mycket, mycket trevligt. Sen också här, kaffe är gott. Det skriver de faktiskt. Och det kommer jag hålla med om. Speciellt med Norrlandsmjölk är kaffe väldigt, väldigt gott. Ja. Jag tycker den här var, på tal om kaffe, så tycker jag det är roligt att någon har skrivit, te är mycket godare än kaffe. Kanske för att jag är 10 år. Hehe. är det så här åldersgrej att om man är 10 år, då gillar man te mycket mer än kaffe? Jag tror att kaffe är mer en vuxen sak faktiskt. Ja, i sådana fall så är jag fortfarande barn. Jag tycker att kaffe är lite mer så här besk ju, och det är liksom, nej, men det är mer en vuxet liksom. Här har vi två saker, en som du och jag kan svara på, en som bara du kan svara på. Den första är, Joel, kan inte du ta med Emil eller Victor i något avsnitt? Det är nog din fråga i sådana fall. Jag vet inte. De har inte visat ett intresse att vara med i Alla har en podcast. Nej, de avskyr mig, så det är därför så. Nej, de avskyr inte det. Nej, det är klart de inte gör. Vem gillar inte mig? Men fortfarande, sen har vi en annan, och det är, vad tycker ni om snusa med Simon och Emil? Och det är väldigt många som har gillat den här kommentaren, så att... Ja, alltså jag gillar snusa med Simon och Emil. Jag tycker väldigt, men det är mysigt. Den var ju med i Sydsvenskan häromdagen. Ja, jag tycker också om Simon och Emils podd. Det är inte podd, det är ett morgonprogram. Ja, morgonprogram, ja. Fast men, det är med podcast-ton. Ja, podcast-ton på ett morgonprogram. Men det är jävligt, jävligt. Du säger kul. Fortfarande podcast. Du säger, alltså, ja, podcast. Ja, men herregud, vilken petitess. Snälla, Alexander. Ja, vänta. Ah, jag ska prata som Joel och säga välkomna till våran podcast. Men i alla fall jag tycker jättemycket om snus. Jag tycker det är lite upp och ner. Jag tycker det är lite både och, för att jag minns att de hade vad heter han nu, Daniel Norberg hade de som gäst. Han satt som ett litet typ, som en liten staty i mitten, och typ Emil och Simon pratade runt omkring honom. Det var till och med så mycket så att de lutade sig fram, du vet, för att kika förbi honom, liksom mot varandra. Okay. Vadå, fick han inte en syl i världen? Nej, inte en chans, du måste se det. Alltså, okay. jag tror att Daniel är ganska cool runt det. Men, ja, jag har träffat honom, han är världens schysstaste kille. Men det är så himla roligt, för att både han hade ju kommenterat liksom så här: killen i mitten levererar verkligen sista 5 minuterna. Bara för att driva med det. Jag tror han är ganska lugn kring det. Men det, när man ser honom sitta i mitten, inte få en syl i väder, så är det extremt komiskt. Det är som om det skulle vara en sketch av I Just Want To Be Cool på ett sätt. Om man inte vet vad snusa med Simon och Emil är, så är det då en morgonshow som Simon Lissetti från Smack It Productions, och han har också en egen YouTube-kanal, driver. Och Emil Beer från I Just Want To Be Cool, min YouTube-kanal och humorkollektiv, som driver en morgonprogramshow på Splay. Som heter Snusa. Och där tar de in gäster, i det här fallet då en kille som heter Daniel Norberg, som också driver sin egen YouTube-kanal. Yes. Och är medlem i Splay. Yep. Och han är notorious för att sjunga väldigt vackert, fint, och skriva egna låtar. Han kom nämligen också 8 i Idol. För er
som känner till det. Daniel Norberg heter han. Ja. Väldigt schysst kille. Ja, Alexander och jag var och såg en film tillsammans för er som följer mig och Alexander på Instagram. Ja, det är nog fler som följer dig. Men det roliga är att det är exakt samma bild i princip. Ja, det roliga, fast tagen med två olika kameror. Ja, fast det roliga är att jag tog bägge två bilderna. För jag fick trycka så här fotoknappen på din just. Ja. Så jag har tagit bägge bilderna. Det är ganska kul. Ja, exakt samma bild i princip. En rätt rolig tanke. Ja. Den ena har fått typ 25 gillningar och din tror jag är över 2500 tror jag. Det bevisar också att det spelar ingen roll vad jag tar kort på. Det är liksom, om jag tar kort, kan ta kort på en sko och det får 2000 likes. Ja, fast det... lite åt det hållet. Men det är också, alltså, du är en känd person sådär från YouTube. Nej, så. Det är jag inte. Ja, men från YouTube? Ja, det här är ju det som du och jag diskuterade någon gång, det här att det, jag anser i alla fall att det är skillnad på att vara YouTube-känd och att vara känd. Ja, den skillnaden börjar ju blöras ut, men ja. Ja, men det jag menar med det är bara liksom så här att YouTubes publik generellt tenderar att vara i den yngre slicen utav liksom samhället, ja, befolkningen liksom. Och då är det liksom så här att jag tror att för att bli känd så tror jag att tyvärr än så länge i alla fall så behöver man gammal media. Men det är en annan sak. Och dit är jag på väg med humorgruppen. Dit är ni på väg. SVT, ja. Herregud. Oh. SVT Play har vi ju haft. Det tredje avsnittet kommer upp nu på måndag. Jag vet inte när det här podcastavsnittet släpps. Så att det kanske har kommit ut flera avsnitt när det här släpps. Men i alla fall, Semi, våran egen SVT Play-serie, körs just nu på SVT Play. Jag tyckte den blev jättebra. Andra tyckte inte det. Många av våra fans gillar den, många av våra fans gillar den inte. Det var det vi trodde skulle hända. Men vi är väldigt nöjda över Semi. Vad känner du? Jag har ju, det här är ju det roliga. Jag gav ju en så här liten minirecension till Joel några dagar efter att första avsnittet hade sänts. Och då gav jag en så här fullständig recension. Åh, det här tyckte jag var bra, det här tyckte jag var mindre bra. Men generellt så tycker jag var väldigt imponerad utav första avsnittet. Jag har nu sett andra avsnittet också. Och tycker, alltså generellt så här är det ju liksom, det är ju I Just Want To Be Cool fast gånger 10. Eller det är så här, det är mycket högre nivå. Det är en äldre I Just Want To Be Cool, eller hur? Ja, till viss del. Det kan du signera på. Ja, och det är det vi ville satsa på lite grann. Det är lite mer äldre humor. Det är en äldre version av I Just Want To Be Cool. Det är våran nästa nivå. Liksom. Och bara så att alla som lyssnar på den här podcasten förstår att vi kommer inte lägga av med YouTube på grund av att vi är på SVT Play. No, vi kommer aldrig lägga av med YouTube. Bara så folk fattar det. Det är ju det ni, alltså, det ska man verkligen, verkligen lyfta upp. För att det är en av de saker som väldigt, eller det verkar som att det sker liksom, att går man över till gamla medier så då är YouTube, nej jag har inte tid, ja det funkar inte. Men ni håller ju verkligen kvar vid det. Ja, vi har just släppt en ny sketch också YouTube. Ja, jag var inne och ser. Kan man få en liten recension av den också kanske? Mellan tummen och pekfingret lite snabbt. Mellan tummen och pekfingret skulle jag vilja säga att den är ju, alltså den hör ju till I Just Want To Be Cool-spektrat så tillvida att den följer random-modellen, så att säga. Fullt... awesome. Acceptabel. Ja. Den var lite rolig tycker jag i alla fall. Ja då. Folk ska definitivt gå in och se det. Jag tror vi lägger en liten bild så att de kan klicka in på den. Direkt. Hallå heter den nya sketchen från I Just Want To Be Cool. Det är trevligt för hälsan. Vi hade ett manusmöte, jag, Emil och Victor idag. Vi snackade om framtiden med kanalen, framtida erbjudanden som vi har fått från höger och vänster och vad som kommer att komma upp i framtiden på kanalen. Och jag kan ju verkligen säga så här att det finns riktigt fina grejer som kommer komma upp där. Så här är det att Alexander och jag jobbar med digitala specialeffekter, även aka VFX, aka digital composting. Och nu är det så att jag har fått praktikplats på ett ställe i Stockholm som heter Copenhagen Bombay. Wow. Där vi håller på att göra Sveriges första 3D-film. Och då menar jag alltså att man sitter och tittar på den med 3D-glasögon. Så det är en helt dataanimerad 3D-film i 3D. Wow. Stereoskopisk 3D. I branschen kallas det här ett stereoskopisk 3D för stereo. Rätt och slätt. Ja. Och att om det inte är en stereofilm kallas det mono. Väldigt avancerat. Jag ska inte gå in mer och mer. Men det är väldigt kul. Och
ja, det är därför bland annat jag inte har så mycket tid längre att göra saker. All tid går åt att jobba på den. Det är ju en långfilm jag sitter och jobbar på nu. Mm. Så just nu sitter jag och gör det som Alexander också sitter och jobbar med. Fast lite cool. Alltså, jag gillar Lasse Maja och det är ett coolt projekt. Men jag måste erkänna att jag tycker det är lite coolt att Joel jobbar på Sveriges första stereoskopiska film. I 3D. Det är lite coolt, så han ska ha cred för det. Jag har fått väldigt bra respons därifrån också. Mm. Finns det någonting, någon bild eller något? Finns det något släppt material från den här? Ja, det finns, om man söker på Beyond Beyond på Google. Ja. Vi får lägga in den bilden, eller så får folk. Så kan man få se filmen som jag jobbar på just nu. Det är den engelska titeln. Shit. Ja, det jag vet inte vad den svenska titeln är. Jag tror inte den är satt än. Nej, vidare och vidare. bortom. Ja, bortom. Ja, men i alla fall, jag sitter och jobbar som compositor, junior compositor intern på, eller vad man, jag vet inte min titel. Jag är praktikant, kallar de. Gröngölingen kallar de mig. jag tycker det är så intressant. Jag såg ni hade en tävling i Jägarsits. Ja, men det har vi varje dag. Har ni varje dag? Shit. Ja, men det måste vi. Vi gör ju armhävningar och sånt där. Ja, men det jag har jobbat där en 4. Alltså jägarsits, bara för alla som inte vet. Det är alltså när man sitter med ryggen 90 grader mot ryggen, ja. med ryggen mot väggen och inte har någon stol under sig. Ja, och precis. Det gör vi varje dag faktiskt. Men alltså shit, alltså grejen är, i början så måste det ta jävligt ont, men sen, ju längre ni har gjort det där, desto mer biff måste ni ju bli i benmusklerna liksom. Nej, man blir ju starkare. Ja, men det är ju det jag menar. Ja. I början så är man ju inte så himla stark i benmusklerna, och sen blir man starkare liksom. Mm. Ja. Men det bränner ju, det är jävligt nice. Mm. Men det bränner. Men det är bra att kunna ställa sig upp liksom. Man sitter så mycket vid datorn och jobbar, så det är skönt att kunna ställa sig upp liksom, bara köra. Mm, absolut. Vi kör ju armhävningar och allting. Men i alla fall, det jag vill komma till är att jag sitter och jobbar som kompositor där, och jag tycker det är skitkul att göra digitala effekter. Jag gör även digitala effekter till I Just Want To Be Cool. Nu känner jag att jag pratar lite snabbt. Ja, men det är så det får bli den här podcasten. Vi försöker att hålla någon slags jämnt tempo där vi pratar fortfarande väldigt snabbt. Ja, precis. Dessutom jag är stressad, för jag behöver dra iväg på en annan sak efter det här. Hur som Joels helst. Joels liv, så här. Alexander är alltid så här bara, ja, du kanske ska spela in podcast ikväll. Ja, jag ska göra det och det, för jag ska göra det och det. Ja, okej, men du kan väl säga till då. Ja, nej, men jag ska sitta här och dricka lite mjölk och ta en kakan, men okej. Ja, nej, jag ska flyga till Miami. Gud, vad kul! Ja, jag flyga till Miami, nu tar du i lite. Ja, det är klart jag tar i, men annars blir det ingen. Flyga till Eksjö. Nej. Ja, just det. Miami, Eksjö. What's the difference? Ja, precis. Så i alla fall, vi håller båda på med digitala specialeffekter. Jag tycker det är skitkul, och jag kommer fortsätta med digitala specialeffekter. Mm. Men jag kommer inte sluta göra YouTube och I Just Want To Be Cool-produktioner för det. Någonstans, Joel, måste jag ändå fråga dig liksom så här, hur har du tänkt att du ska orka med det här i framtiden? Du inser att det vet du inte, eller? Nej, vet jag inte. Okay. Alltså, just nu håller jag på med YouTube och med den här digitala, eller den här dataanimerade filmen. Men om nu ett nytt SVT-projekt skulle dyka upp, jag vet inte vad det nu kan bli. Nej, men om det skulle dyka upp ett nytt SVT-projekt, så jävlar, vad fan, hur fan skulle jag hinna med då? Nej, men det är alltså grejen. Jag är så här, jag är lite så här, jag väntar lite, det är lite som en tågkrasch just nu. Jag tror att du kommer att klara det, men just nu så är det ju lite grann som att vänta på en tågkrasch, för att... Ja, du måste ju luta dig tillbaka, sitta och titta på mitt liv med en popcornskål och bara... Nej, jag vet inte om jag njuter... Snart händer det någonting. Jag vet inte riktigt. Så att tågkrasch är ju ingenting man njuter utav direkt, om man inte är så här jätteelak människa. Men... Nej, okej. Okay. Ja, men du väntar dig att någonting ska hända snart, eller? Om ingenting förändrar sig, ja. Alltså, men just... lever jag ett så jävla hetsigt liv då? Ja, men alltså kom igen, okej, nu räknar vi så här. Du har SVT-serien som i och för sig sänds nu. Men det kanske, men det bara kanske... för att jag jobbar 8 timmar per dag och sen kommer hem och jobbar 6 timmar till betyder inte att jag kommer att gå in i väggen. Jo, du inser att 8 plus 6, det är 14 timmar per dag. Det finns, ja, jag gör övertid ibland. Det finns 10 timmar över till allt annat. 10 timmar, och typ 8 utav dem ska du helst sova. Då är det 2 timmar över till, ja, får se nu, mat kanske. Gå på toa, ja, jävligt precis. Skönt.
Du kommer bli, alltså du kommer bli det som blir Björn så här, åh, här får jag, va? Du kommer bli som Björn Gustafsson som satt med i en sån här talkshow och så han pinkar hårt för att spara tid. Du kommer bli så. Du kommer bara säga, det kommer vara nästa nyhet i podcasten. Ja, nej kära lyssnare, jag pinkar hårt nu för att det här ska gå lite fast snabbare. För mig är det nog tvärtom. Jag sparar på toatid. Jag använder mig av toatidernas små öar där jag liksom, här, nu får jag vara här inne och andas lite och ta det lugnt. Titta på, scrolla lite på Wikipedia på telefonen. Gud vad roligt. Jag ser bara dig sitta där och du vet så här. Liksom, ja, men det är som en del inte förstår. Det är jävligt skönt att sitta på toaletten och bara ta det lugnt liksom. Är du en sån här människa som har en sån här dassboken hängandes på toan? Nej, fast det borde jag ha. Ja, du borde ha det. Eller du borde ha med den hela tiden så här, i bakfickan. Mm. Fast den är ganska tjock så det går inte. Men, Nej, men det finns mini-dassboken, det har jag sett. Jaha, ja, men det är ju typ någonting. Fick-size liksom. Shit. Men jag vill i alla fall återkomma till ämnet som jag nämnde nästan i början. Av innan vi snirklade iväg oss. Ja, långt. Ja, och det är att vi håller på med digitala specialeffekter. Och det råkar också vara the main theme av den filmen vi såg tillsammans. Som jag nu återkommer till och försöker wrapa upp det här med. Innan vi gled iväg på alla dessa sidospår. Och det är alltså det att jag och Alexander gick och såg Gravity tillsammans. Dun, dun, dun! Featuring Sandra Bullock och George Clooney. Yep, exakt så. Filmen är i princip bara VFX. Det är bara 3D och compositing. Också gjort i stereoskopisk 3D. Ja. Sandra Bullock och George Clooney spelar två astronauter. Sandra Bullock är lite mindre erfaren. George Clooney är mycket mer erfaren. De råkar ut för en katastrofal olycka. Sandra Bullock kastas ut i rymden. Och vad händer sen? Jo, det tänker vi inte berätta. Nej, alltså berättar vi, det är verkligen så. Berättar vi i fortsättningen så spoilar vi typ the big thing på något sätt, känns det som. Ja, vi spoilar hela filmen. Ska vi wrap upp till vad vi tyckte om den ens? Jag vill höra vad du tycker först. Grejen är ju så här, jag har varit och sett den två gånger nu. Jag har varit och sett den med min flickvän också. Har du? Ja. Shit. Jag var så, jag var och tittade på bio igår med min flickvän. Och vi såg Thor, The Dark World. Okej, okay. Och du hade velat se Gravity. Ja, jag ville jättesärna se Gravity igen. Men min flickvän ville verkligen inte se Gravity. Ja, men det är bra, det är bra att du respekterar. Jag föreslog Gravity till den punkten att hon blev arg. Ja, men då nu får du ge dig, jag vill inte se Gravity. Nej, och jag fattar inte varför. Nej, jag vet inte. Min flickvän vill ju tack och lov se Gravity. Hon föreslog den själv i princip så här. Så det var bara att följa med. Och det hade jag absolut ingenting emot. Jag älskar ju den här filmen faktiskt. Jag tycker den är stilren. Jag tycker den innehåller ganska mycket action. Trots att liksom större delen, hela filmen i princip utspelar sig ute i rymden. Och det här med rymden, jag kan tycka att det ibland blir svårt att få action i det. Men jag tycker att de hade det ändå i det här. Alltså jag tyckte så här, alltså filmen var jättebra och den lyckades rädda sig själv flera gånger. Rent storymässigt. Utan att gå in på detaljer så är det enda jag kan säga. Och den var ju fruktansvärt snygg. Alltså det var ju extremt snyggt. Alltså det första tagningen, det här är ingen spoiler. Den första tagningen är 17 minuter lång. Ja, shit. Inga klipp. Herregud, herregud. Det är så jävla snyggt alltså. Det är så fruktansvärt. Alltså det ska man ju säga. Det här med att den är snygg. Den är ju, alltså alla som är så här biofantaster eller filmnördar. Alla de kommer ju typ sitta och få orgasm till den här filmen. För att den är snygg. Rent visuellt, rent bildberättarmässigt, tycker jag. Ja, ja. Nu valde jag väldigt starka, fina ord. Men för er som är lite yngre, googla inte. I alla fall. Ja, men den är ju fruktansvärt snygg. Den är värd att se. Alltså det är så svårt att prata om Gravity nu när jag tänker efter. För man vill ju verkligen inte spoila någonting. Nej, man vill inte spoila någonting. Men sammanfattningsvis ska vi säga så här, gå och se den. Om ni är, jag vet, har den någon åldersgräns? Är den 7? Nej, 11, men den är ju lite jobbig. Alltså det faktum är att kastas ut i rymden med bara lite luft kvar i rymddräkten och liksom
Eller en viss begränsad mängd luft i rymddräkten och man bara kastas ut i rymden. Den tanken i sig är ju väldigt oroväckande. Ja, å andra sidan... Klaustrofobisk. Fast grejen, jag har en teori om att ju yngre du är, desto tråkigare tror jag att du tycker att det är. Tror du det? Jag tror det, därför att... Alltså, jag vet inte varför, men jag har en känsla av att om du är typ en kille på 9 år så kanske du tycker Gravity är ganska tråkig. Långtråkig liksom, för att det blir liksom, det blir väldigt utdraget. Men medans, alltså jag tror om du kanske är 19 så kanske du har lite större behållning utav det. Jag vet inte, jag kan inte specificera exakt varför, men jag har en känsla utav det. För att det är liksom inte, det är inte liksom action som i, säg Sagan om ringen, där det är liksom battle, tja! Nej, och det var inte heller action som i Thor, The Dark World. Jag tror att den heter The Dark World. Jag kommer inte riktigt ihåg. Thor 2! Det är inte som action som i Thor 2. för du vill inte säga Thor. Nej, jag vill inte säga. Helst undviker jag ju säga den engelska. Jo, jag kan säga den engelska. Du måste ju kunna, det där, den heter ju Thor. Fast i och för sig, alla, jag tycker det är så himla roligt alla som säger det på svenska, för det alltid låter så klustrat, så fel när de ska säga Thor. Thor liksom. Ja, men man kan väl säga Thor. Ja, jo, det borde man kunna säga. Det är ju, alltså, Thor. Det är ju liksom, ja, skitsamma. Det bygger på nordiska skitsamma. Ja. Ja, Thor 2 i alla fall. Den var mycket mer lättsmält action. Den var i princip likvärdig med ettan. Mm. Så om man har sett ettan och vill tycka att den var bra, då kommer man definitivt att gilla tvåan. Mm. Den är verkligen liksom exakt, man får exakt, men det är vad det är liksom. Ja. Och det liksom funkar bra. Alltså, jag ska inte säga att Thor 2 var dålig, men den, alltså det är verkligen, den är vad det är. Och om man vill ha det, så kommer man att bli nöjd. Mm, det tror jag. Så att säga. Det tror jag definitivt. Sen också vill jag bara berätta en till sak som jag fick höra idag. Vad då för någonting? Ja, det här blir, jag vet inte om. Vi lägger på lite stämningsfull musik eller någonting så att det bygger upp liksom. Ja. Det är alltså om en annan person, en annan youtubare som jag känner, som jobbar på posten på ett ställe. Dum, dum, dum. Och han har varit med om en sak som jag tyckte var väldigt fascinerande. Aha. Jag hörde inte det här direkt av honom, jag hörde det här av Emil. Aha. Som har fått det berättat för sig. Och ja, det låter helt fascinerande, så jag måste bara berätta det. Aha. Och det är alltså det att han jobbar på posten. Aha. Det finns ett gäng människor som jobbar på posten där med honom. Aha. De kanske är, jag vet inte hur många de är, men det är liksom de som jobbar där, det är de som kommer in på kontoren där. Ja. Okay. Det som har hänt är alltså att vid två tillfällen när han har dykt upp på jobbet på morgonen, så har någon, när han ska gå in på toaletten, så har någon varit på toaletten, och nu kommer det bli väldigt grafiskt här, varit på toaletten och skitit och sen smetat bajs på väggarna. Vid två tillfällen har detta hänt. Jag fattar inte. vänta. Och det finns alltså ett selektivt, det finns alltså, de här människorna jobbar här. Det är inte fler än de människorna som jobbar här som har tillgång in hit. Så att han är alltså, det är de som jobbar där. Någon av dem som jobbar där har gjort det här två gånger. Andra gången det hände, då kom städerskan uppspringandes, gråtandes från trapporna. Och han bara, oh no, it happened again. Oh, shit. Men alltså, men vadå, har de inte nog intressant jobb? Eller vad fan posten? Men ja, alltså, jag fattar inte. Vad är grejen där liksom? Det är ju någon som måste ha, eller framförallt så måste de ha väldigt mycket tid. Liksom, så. Ja, alltså, jag vet inte. Någon utifrån har tagit sig in och gjort det här två gånger. Det är ju eller så är det någon som jobbar där som har gjort det. Och det är ju ännu mer oroväckande. Alltså man har suttit och käkat lunch med någon som har gjort det här. Man känner inte att man vill inte skaka hand riktigt då, känns det som. Nej, fy fan, jag skulle inte kunna jobba kvar. Herregud. Shit alltså. Vilken konstig historia. Ja, jag vet. Och jag nämner inga min namn här, för jag vet inte hur mycket någon får berätta för vad, vem och sådär. Nej. Vi vet inte heller. Vi vet ju inte alls vem den här personen är nu. Nej, jag vet vem personen är, du men vet. Ingen annan. Ja, jag har ingen. Det enda ni vet är att han jobbar på posten. Och vi kan ju säga så här, det kanske inte är posten. Nej, det... Jag kan ha hittat på det också. Ja. Faktiskt.
Jag hoppas att det inte är posten. Ja, precis. Vi säger att det kan vara vad som helst. Så kan vi säga, för att jag vill inte berätta. Nej. Men detta har hänt. Det vet jag att det har. Shit. Och den ökände bajsmannen, han är fortfarande på fri fot. Alexander, jag måste börja röra på mig faktiskt. Ja, det måste du verkligen göra. Ja. Jag har bara en sista fråga till dig, Joel. Oj. Ja. En grej. Emil och Snosa, ni har detta. Vad ska Victor hitta på? Jag har också en kommentar. Vad tror du? Kommer Victor hitta på något science-projekt eller någonting? Jag vet inte. Victor kommer nog skriva en massa grejer i framtiden. Till andra, tror jag. Han kanske blir en så här jättekänd manusförfattare. Det är möjligt. Vi säger det typ nu och så om typ... Det var ju faktiskt Victor och Emil som berättade det här för mig. Ja. Victor kanske kom på det där med bajsmannen. Ja, det kanske är hans historia. Det kanske är det, jag vet inte. Men tänk om vi säger det nu i den här podcasten. Och sen om typ några år så är det så. Då är Victor en känd svensk manusförfattare. Nej, det skulle vara jävligt. Och då finns det redan här. Ja. Vi sa det, ja. Vi visste det. Just det. Remember where you heard it first. Ja, nu, precis. Joel, du ska få springa till din transport. Ja, din tack transport. Så mycket. Det här har varit Alla har en podcast med mig, Joel Adolfsson. Och med mig, Alexander Edström. Jag hoppas jag inte pratat sönder den här podcasten heller, Alexander. Det tror jag inte ett dyft. Okej. Okay. Ha det så bra allesammans. Vi syns i framtiden. Och kom ihåg, bajsmannen är fortfarande på fri fot. Hej då! Hej!